Ja, då var det dags för ännu ett bolag att ta klivet in på Stockholmsbörsen. Idag är det dags för bioteknikbolaget Camur. Och som med oss har vi nu vd Fredrik Tiberg. Välkommen till oss, Fredrik. Hur känns det nu så här några minuter innan? Ja, det är fantastiskt kul att vara här idag och representera bolaget i samband med den här milstenen. Du, jag tänkte på att en stor del av kapitalet på drygt 500 miljoner kronor kommer gå till att utveckla och kommersialisera CAM 2038. Vad kan du berätta om den kandidaten och hur ser tidsplanen ut? Ja, CAM 2038, det är kanske det första nya behandlingskonceptet för behandling av opiatberoende på 15-20 år i Europa och USA. Och tidslinjen som vi har framför oss är att vi håller på att starta två stora globala fas 3-studier. Kommer startas i år och avslutas den första under slutet av nästa år. Det är ett nytt behandlingskoncept som möjliggör förbättrad retention av patienterna i behandling och också tar bort alla de problem som finns med metadon och nuvarande dagliga medicineringar utav patienter. Hur stor tror ni att marknaden för opiater kan bli för er del i Europa? Ja, i Europa så kan man säga att det finns idag ungefär 700 000 patienter som får behandling, alltså underhållsbehandling mot opiatberoende. Och totalt sett finns det 1,3 miljoner patienter. Vi tror ju att Camurus produkt kommer att ha en stor potential på den här marknaden därför att den eliminerar de problem som nuvarande produkter har och kan också ge en bättre behandlingseffekt och långtida behandlingsresultat för den här patientpopulationen. En stor del av emissionen går som sagt till en eventuell kommersialisering av CAM 2038. Dessutom så har ni redan en partner i amerikanska Braeburn. Det låter som ni är ganska förberedda för en eventuell lansering. Och vad kan man då säga om man nu skulle anta att det blir ett godkännande vid lansering? Hur snabbt kan ni nå positivt resultatbidrag eller kassaflöde? Ja, vi har ju spenderat mycket tid här de senaste åren kring analysen av den europeiska marknaden. Och förutom det så har vi också jobbat med marknadsintroduktionsplanen och håller på nu och bygger en kommersiell organisation. Det är naturligtvis så att det är många processer som ska ske under de här kommande månaderna och året, bland annat då diskussioner med myndigheter kring prisbilder och så annat. Och utbildning naturligtvis på många områden. Vi tror att vi kan få ett snabbt marknadsupptag, men det får framtiden utvisa när produkten finns på plats. Ni har tillgänglig för patienter. Ni har dessutom ett samarbete med Novartis kring CAM 2029. Den ligger också ganska långt fram i er pipeline. Vad kan du berätta om den produkten? Ja, det här är ju en av Novartis största produkter. Den är då tänkt som potentiell ersättare till en produkt som heter Sandostatin LAR som finns i deras portfölj idag och säljer för ungefär storleksordningen 15 miljarder kronor per år. Så att det är en väldigt viktig produkt i Novartis portfölj. Och CAM 2029 då är på väg in i fas 3-studier. De sista förberedelserna håller på och görs. Novartis har pratat med både europeiska och amerikanska läkemedelsmyndigheter och kommit överens om de kliniska programmen. Så att vi ser fram emot att starta de studierna här inom kort. Camurus huvudteknologi... Eller att Novartis startar dem. Camurus huvudteknologi heter annars Fluid Crystal. Har ni sett andra produkter som ni har tittat på som kan användas som eventuellt skulle kunna gå in i tidig klinisk fas i närtid? Ja, alltså vi har ju i egen regi och med partners ungefär 10 projekt i utvärderingsfas, prekliniska studier och som kan komma in och gå in i klinisk utveckling under kommande år då. Vi har sagt att redan nästa år så kommer vi lyfta in åtminstone ett projekt i klinisk utveckling. Och vi jobbar då inom många olika områden, diabetes, fetma och beroende är några av de områdena, men också andra områden kring cancer och
infektioner, HIV, har vi ett projekt. I dagsläget har vi 4 samarbeten med stora farmabolag som kan visa sig mycket intressanta framöver. Avslutningsvis, biotekniksektorn har funnits en tid på Stockholmsbörsen, men det har varit framförallt motgångar. Vad är det som talar för att just Camurus kommer att lyckas kommersiellt? Jag tror vår styrka är att vi har en bred pipeline och en validerad teknologi som är på väg in i sena kliniska studier. Vi har en liten nischprodukt på marknaden redan idag. Så att jag tror att det är bredden i erbjudandet och också styrkan i de produkter som vi utvecklar som gör att vi skiljer oss åt. Dessutom så jobbar vi ju mycket med repositionering av redan etablerade läkemedel, vilket minskar risken och förkortar utvecklingstiden. Fredrik Tiberg, tusen tack för att du var med oss idag. Du ska nu få gå och ringa i klockan. Jag vet att introduktionskursen blev 57 kronor. Lycka till! Tack så mycket. Jättetrevligt.